Ja, hej! Idag ska jag bara berätta en sak, en liten rolig sak. Om någon är jäkligt taskig mot eller någonting. Jag vet exakt vad man ska säga. Då ska du säga så här. Vet du vilken ställning man får de fula stungarna? Nej. Fråga dina föräldrar. Ha en bra helg! Ja, visst fan, jag är ju hungrig också. Ja, ha en bra helg så sladdar vi nästa gång. Det gör jag. Hej, hej.